Jag heter Lina Bok och jag kommer från Göteborg. Studerar på Göteborgs universitets handelshögskola. Jag har precis vunnit årets samhällsinnovatör från Helsingborgs stad. Jag tror att mitt driv att förmedla kunskap om ekonomi betyder väldigt mycket och jag tror att det kan hjälpa väldigt många på ett väldigt bra sätt. Jag tror att det är min vilja att förändra någonting som driver mig. Att något litet kan göra väldigt mycket. Jag tror framförallt att jag kommer få en väldigt stor erfarenhet från det jag kommer göra hos Helsingborgs stad. Men också att jag lär mig att våga utmana mig själv och utvecklas som person och faktiskt våga tro på att man kan göra skillnad.